Hej och välkomna. Idag ska vi krossa människors självkänsla på internet. Jag heter Daniel Johansson, informationsbefäl 33 hemvärnsbataljonen norra Småland. Vi ska ut och försvara Sveriges heder på internetet. Och det är spelet Escape from Tarkov som vi ska leka med. Jäkligt realistiskt spel kan man säga. Sen kan man alltid diskutera hur mycket realism är dataspel. Men det här är faktiskt bra jävla nära. Det är viktigt att tänka på uthållighet. Har du tung utrustning så kommer din karaktär börja flåsa. Mycket av utrustningen som finns är också, jag ska se om de har det, är sådant som finns i verkligheten. Man kan köpa vapendelar. Alltså man kan ta vilken vapendel som helst och sätta det på en annan buss. Det måste vara rätt jävla vapendel till rätt jävla vapen. En grej som är väldigt spännande, den här typen av utrustning, aktiva headsets som man faktiskt använder inom det militära. Och när man tar på sig dem i spelet då ändrar också ljudet sin karaktär. Och jag själv har ju sådana, ja, det finns olika modeller. Jag tror att ibland så har de här tradersna inne faktiskt just den svenska modellen. Ops, men nej. Strunt i det, jag ska ut och röja. Jag måste bestämma vilken utrustning jag ska ha den här gången. Det är inte hela världen om jag skulle förlora den. Det är 762x39. Ska vi ha med oss rätt ammunition också. 91 rubel. Det här spelet utspelar sig i Ryssland. Många av karaktärerna snackar lite ryska. Mycket bra att förbereda sig helt enkelt för när kriget kommer. Vi ska spela en av de mest intensiva banorna, Factory. Ja, vi behöver inte gå in på det här, men man kan försäkra sin utrustning. För dör jag nu kommer jag förlora den här utrustningen. Försäkringar är för fegisar, är det inte så? Just det, jag måste dubbelkolla att jag har surround-soundet på så jag hör. Så jag har 7.1 och verkligen kan höra motståndarna för kung och fosterland, nu jävlar. Den här banan är en väldigt liten bana, runt 15 minuter har man på sig att loota och ta så mycket prylar man kan hitta och bära, skjuta motståndare och ta sig ut därifrån. Och det är främst ett överlevnadsspel, det går ut på att överleva, så ibland är det hellre fly än illa fäkta. Men det är klart att det är roligt att sätta någon på plats, så att säga. Men ett svårt spel, en förlupen kula så ligger man där. Och det är ganska obehagligt när man blir skadad. Man hör hur ont karaktären har och det är viktigt att ha med sig lite första hjälpen och annat så man kan stoppa en kritisk blödning. Så att man åtminstone kan släpa sig så att säga till utgången och hoppas att man inte snubblar på ytterligare någon stridspitt då på vägen. Fan vad mycket de hör. Fan. Lite skadad också, kolla health, vi har en light. Вот он! Jävlar, skit! Oh. Okej, vi coolade vippen. Och då förlorade vi den utrustningen vi hade. Fick lite experience points. Alltså, fy fan. Det är så intensivt. Jag gillar det här. Och jag gillar att man har... Att liksom, det är grejer på spel, alltså. En första liten introduktion. Jag kanske återkommer. Allt för moralen. För... OPSEC, jag höll på att säga, det vet jag inte om du har med det att göra, men
information ska jag ge dig på riktigt, och vi finns även på internet, har det gått.